kom igen, Fluff. Vad ska jag göra här? Ja. Fluff. Kom igen, Fluff. Vi ska ha Sandra Rudberg. En första korrigering. Och jag stoppar fram. Varsågod, Sandra. Kom igen, Fluff. Länge, hur tändes lamporna, tror jag. Nu då. Himla tåget. 30 sekunder kvar. Ja, det var det. Sekunder kvar. Jag var inte på uppe med. Nej. Vill inte idag. Nej, så. Tiden var ut. Eller? Ja, och då är den tyvärr ute. Jag ska bättre.